berätta, jag blev väldigt överraskad av mottagandet när jag blev anställd. Det slöt upp, det var liksom före pandemin, det slöt upp liksom 50-talet kollegor som bara tjoade och hejade och önskade en välkommen. Det som verkligen utmärker Avanza är att kulturen och teamkänslan är en integral del av oss, och alla som är här är så otroligt kunniga och brinner för våra produkter. Vi har ju väldigt många inloggade användare samtidigt, och vi har tjänster som har 2-3 tusen anrop i sekunden. Och det är häftigt att vara med och bygga sådana, helt enkelt. Vi vill inte krångla till en redan krånglig bransch, utan istället så här, skapa produkter, funktioner och upplevelser som är så här billigare, bättre och enklare än någon annanstans. Att skapa en bättre framtid för miljoner människor tycker jag innebär att tillgängliggöra sparande för den stora massan och att göra det enkelt och förståeligt för många. Mina kollegor är väldigt roliga och ja, men vi är bra på att ha kul tillsammans. Man kan säga vad man tycker, vad man känner, och det är väldigt lite så armbågarna utåt, utan vi är hjälpsamma. För mina vänner så brukar jag beskriva Avanza som ett väldigt roligt bolag att jobba på. Man har väldigt mycket möjlighet att vara med och bestämma vad som ska hända. För någon som mig som gillar att testa mycket olika grejer så finns det mycket att göra på bolaget. Jag är med i Avanza-kören och på tisdagar och torsdagar är vi ett gäng som brukar springa tillsammans. Som utvecklare på Avanza så har man väldigt mycket att säga till om i teamet. Vi bestämmer även affärsmässigt mycket själva och man har mycket stor möjlighet att påverka. Att jobba i ett team på Avanza, det är att ha fler personer att förlita sig på när man behöver hjälp. Det är att våga fråga. Det är att kunna ta plats, kunna ge plats. Något vi jobbar just nu väldigt mycket med är att öka kapaciteten för vad våra system klarar av. För det är ju ett så stort kundinflöde. Väldigt många nya kunder, och många vill ju vara aktiva på samma gång. De vill vara inne när det är börsöppning. Så då är det superviktigt att våra system klarar av den kapaciteten. Jag har valt att jobba på Avanza för att jag vill jobba på ett modernt techbolag som jobbar med nya tekniker. Och där jag kan utvecklas personligen också. Och det är även viktigt för mig att jobba på ett ställe där jag kan ha kul och jobba med en produkt som jag själv är intresserad av. Framförallt är det för mig den här sjukt starka sammanhållningen som jag inte upplevt någon annanstans. Ja, jag tycker en extremt bra arbetsgivare, helt enkelt.